saw you, I would lose control. Made me feel like there was no tomorrow. Should've told you that you're beautiful. But the days pass and now it's so long ago. God morgon. Idag blev det lite konstigt därför att min kamera dog. Men vi är tillbaka. Vi är tillbaka med en ny vlogg. Och det har hänt mycket sen sist. Jag står just nu i min lägenhet i Sigtuna. Inte Eskilstuna. Och ja, som sagt, det har hänt mycket. Ni kanske kommer få reda på en del av vad som har hänt idag. Vi får se. Men nu har jag bråttom för jag är sen till ett möte i Uppsala. Så, hemma igen efter att ha varit på Sporren och gått igenom lite kring deras hemsida och vad som behöver göras och sådär. Sen så var det bara att stressa som en jäkla galen panna hem för att hinna ta in hästarna. Vi skulle hinna ta in dem innan de andra gick in så att de inte skulle springa och vara galna. Jag hade hunnit käka någon lunch och jag hann inte träna i morse. Så nu ska jag käka lunch, ska jag jobba lite, ta in hästarna här och sen så ska jag träna lite tänkte jag. Så eftersom mitt liv är så fruktansvärt tråkigt så tänkte jag att ni skulle få följa med ner och ta in hästarna. Jag red i morse så att jag har ingenting att rida idag. Utan jag sitter mest där tillsammans med min ketchup och redigerar. Eller jobbar. Och just det, glömde säga det. Men när jag var på Sporren så köpte jag lite fusk. Det här. Spray för sadeln, eller sadelspray kan man väl säga. Det är som klister som gör att man sitter bättre. För jag behöver hjälp. You're my music but you tear me to pieces. So where does it come from? Scene that keeps playing on repeat. Ignores the rule of thumb. Så, jag lovade ju att jag skulle uppdatera er lite grann om vad som har hänt. Jag och Michelle är inte längre tillsammans. Det tog slut för, jag kommer inte ens ihåg, om det var 1,5-2 månader sedan ungefär. Jag har flyttat till Sigtuna. Jag har just nu bara en häst. Målet är väl att jag ska ha lite fler hästar. Nej, jag vill ha bra hästar i stallet. Lusen är väldigt bra, så att jag nöjer mig så. Just nu jobbar jag väldigt mycket med hemsidor. Vi håller också på mycket med tag sales just nu. Och jobbar mycket för att starta upp det. Anledningen till varför jag inte vloggat nu senaste 2-3 månaderna har ju varit för att det har hänt väldigt mycket i mitt liv. Plus att vlogga tar väldigt mycket tid. Speciellt eftersom jag vill göra dem ganska bra. Jag vill inte bara filma på mig själv när jag går runt hela dagarna, för det blir inte så intressant för er, utan jag vill göra det snyggt. Men ambitionen är att jag ska kunna blogga lite mer nu. Jag mår bra. Jag mår väldigt bra. Jag tränar. Jag har fått väldigt mycket bra rutiner. Jag trivs. Det som har hänt nu under senaste tiden har bara gjort att jag har lärt känna mig själv lite bättre. Och jag är glad för det jag och Michelle hade under tiden vi hade det. Nu är det dags för ett nytt kapitel och nu satsar jag 100% helt för mig själv. Tror det blir bra. Tänkte avsluta dagens vlogg. Ska träna lite grann, ni kanske får se lite av det. Men vi syns förhoppningsvis någon annan dag. Om ni vill se mer så berätta gärna det. Det finns kommentarsfält här nere, det finns gilla-markeringar, det finns prenumerationer. Do what you want, but do it good. Yeah. Vi ses!
Thank you.